Vilken dag vi har haft hittills. Vi har haft allt från psykisk ohälsa till... Jag och brorsan, vi skulle hem från krogen. Och så ser jag att folk vi möter börjar peka på mig och hör ju att de viskar lite om kannan och sådär. Tar upp mobilen och ser att de ringer någon. Rätt vad det är så dyker polisen upp. Frågar hur jag mår. Frågar lite om kannan och säger att det är nog bäst att du följer med oss till psykakuten här. Det ville jag såklart inte. Jag sa ju liksom som det var att det är så här jag ser ut. Jag är född så här. Till att vi har gripit en person och rapporterat honom för flera brott. Bland annat försök till våld mot tjänsteman. Ja, fast det där är bara bullshit. Så här var det. Det blev ett litet tumult där. Jag fick ett felskär. Stöp som en jävla fura rätt ner i backen. Hör jag att en av poliserna skriker. Han försökte skalla mig. Men det försökte inte alls det. Utan det var bara, jag har fredliga avsikter. Som alltid. Nu vet jag inte riktigt var de tog vägen här. Nu verkar det vara en liten lugnare period. Ska försöka få i oss lite försenad lunch. Lunch? Jag trodde klockan var 2-3 på morgonen typ. Jävlar vad var fest den här gången då. Vi får väl vänta här då tills de kommer tillbaka.